Yo, what up och välkommen till en ny challenge på Skaten TV. Och innan vi börjar, är du ny på kanalen, prenumerera, lämna en like så blir både jag glad och du glad. Och det kanske kommer någonting som du gillar, vem vet. Och som det står i titeln, vi ska brygga en massa konstiga grejer idag. Så vi har lite godis i påsen, vi har lite tacokrydda, vi har lite köttbuljong, vi har lite wasabi, vi har lite makrill. Jag gillar inte makrill i vanliga fall, så det här kommer ju antagligen smaka rumpa. Och sen har vi ju det nästintill alla gillar, ananas. Och jag tänker ju så här att vi sparar makrill till sist, för jag vill inte förstöra min kaffebryggare, det första jag gör. Så jag tycker vi hoppar rakt in i den här brygg-challengen, eller challenge, det är fan ingen challenge. Och som jag precis sa innan, challenge, det är ingen challenge, detta är mer ett experiment typ. Så vi börjar det här experimentet helt enkelt med en ananas. En ananas, eller hur gumman? Jag har redan fyllt den här med lite vatten, men vi har inte satt i. Vi ska flytta den här lite så jag själv ser vad jag håller på med. Så vi tar ett kaffefilter, eller nu är det ananasfilter. Ner med dig. De här var lite små. Ja, i alla fall, vi börjar med ananasen här nu. Oh, så fint. Nu behöver vi en gaffel. Ja, jag har faktiskt här bakom någonstans. Kolla vad jag hittar. En ananas. I med det. En till ananas. Sluta loppa då. Vill du ha en ananas? Nej, jag äter inte ananas. Som sagt, nästan alla gillar ananas. Hur fan kan du inte gilla ananas? Det på... sticker jättemycket på tungan. Nej, på pizza kan jag gå med på att ananas inte är gott. Då nu har vi fyra stycken här. Vi tar, det räcker nog med fyra tror jag. Är ni redo? Nu kör vi igång med ananasen. Sådär, nu är den på. Nu ska jag bara gå fram och filma kaffebryggan så ni får en liten tandläs när det åker upp. Sådär ja, då var ananasen avklarad. Eller snart i alla fall. Nu ska vi bara... Det luktar typ varmt vatten bara. Ta lite, det är ju sketvarmt nu. Så vi smakar och testar. Smaka varmt vatten. Nej, det här smakade bara tevatten. Utan te. Varmt vatten, helt enkelt. Men det är bra för jag har lite ont i halsen. Så det är ju skitbra för mig. Så då hoppar vi vidare till nästa del. Och det är tacokrydda. Så vi tar ett nytt tacofilter. Lägger ner den här. Jag vänder den här så jag ser vad jag håller på med här nu. Fan vill du då? Och det luktar ju i alla fall jävligt gott. Ner med det. Häll vi det. Kom igen. Sådär ja. Vattnet är redan påfyllt. Jag kommer inte köra tamret på denna med. Det gör jag inte. Så ni får helt enkelt få ett litet hopp. Så nu kör vi. Så nu är det inte mycket kvar. Bara lite små droppar kvar. Kom igen, you can do it my friend. Men det luktar skitgott verkligen. Så, nej, nu får du vara klar. Helt enkelt, du får droppa i sådana fall. Det är en annan färg på det här i alla fall. Det känns ungefär som att du är på väg på att dricka... Ja men, tacos, köttfärs, typ. Wow, vad salt. Damn. Jag kan inte fastställa om jag tyckte det var äckligt eller gott. Det var... Nej. Det var typ gott, fast det var väldigt salt var det. Nej, du får 2 av 5. Och den andra som vi gjorde, som glömde sätta poäng på för jag visste inte att jag skulle göra det, får 0 då, för det var ju mer eller mindre vatten. Så om du bara kan bli klar så kan vi tömma dig och fylla upp dig igen. Det hade varit skitsnäst. Sådär, nu var den äntligen klar. Nu ska vi fylla i vatten här igen. Och det här var en konstig ställning. Oj, det var inte meningen. Nu är det bara laddaren och den här gången blir det köttbuljong. Nämma dig. Och det luktar ut i gott i alla fall. En. Men vad ska vi säga? Ska vi ta 3 stycken? Vi tar 3 stycken. Envägskommunikation är den bästa kommunikationen. 2 och 3. Så ja. Då kör vi som vi alltid har gjort. Tryck igång den. Så. Nu är vi igång. Sådär, då har vi fixat köttbuljongen.
Den ser inte ut som den brukar göra för er som faktiskt använder de här. Men nu ser den ut så här. Genomskinlig och halvt brun. Ser ut som kiss. I my day. Ska vi lukta lite med. Ja, det luktar inte gott. Nej, men vi provsmakar. Nej, det var inte gott. Testa en gång till, bara för att säkerställa att det var väldigt äckligt. Alltså, det smakar inte så himla mycket, det smakar bara typ konstigt. Inte något köttigt-aktigt, det är bara typ... Tänk smutsigt vatten typ. Så smakar det. Men vi går över till det som faktiskt är gott, och det är ju godiset. Så vi rengör, eller bara häller ut allting och fixar i ordning, sen så kör vi bara. Så, då var det fixat. Då köttar vi godiset som är, eller jag hoppas att det är mycket godare. För annars har jag ju precis slösat godis, och det gör man inte i första taget. Och vilket godis vi har, såna här flaskor. Goda som fan. Goda hårgar jag var. Hörde du? Mm. Jag kommer fan vara tanden först. Ja, lite varmvatten på detta, kommer inte skada i alla fall. Ja, i mat. Och socker. Perfekt. Nu jäklar, nu blir det gott. Så där då var godiset nere. Fast jag tror faktiskt att det här kommer bara smaka vatten också. Jag har en känsla över det. Nej, jag tror det behöver ligga längre i vatten. Det luktar godis. Men fråga mig. Smakar det godis? Eller smakar det blandning med allt annat vi har kört igenom? Jävlar vad mycket socker! Haha! Varmt socker! Alltså, det var inte äckligt, det var det inte. Det var typ gott, för det är socker. För alla gillar socker, för det är beroendeframkallande. Men... det var ju... det är ju ingenting jag föredrar. Godis äter vi godis på ett vanligt sätt redan efter. Smaken är ungefär som de smakar, fast med otroligt mycket mer socker. Nej, nu går vi över till wasabin. Åh, herregud. Nu ska vi förbereda dig då. Sådär! Nu går vi in på de två värsta grejerna. Och det är wasabin. Vi kör först. Så vi öppnar den här lilla förpackningen. Som är tydligen barnsäker. Och det här gillar ju inte vi. Det har vi ju redan konstaterat. Hör, det luktar ju rumpa alltså. Det luktar inte gott. Men vi kör väl i allt. Åh, äckligt. Här kommer vara starkt. Eller jag antar det i alla fall. Vad tror ni? Om ni tror det är starkt så får ni kommentera det nu. Så där, då var den klar. In med den. Och innan vi startar den. Har ni inte lämnat en kommentar på min Q&A än. Där ni ställer en fråga så jag kan ha det i den videon. Så gör det efter videon, den här videon då. Och så blir det skitnice. Så nu trycker vi igång den här. Och så får vi se om det är så starkt som alla säger. Eller jag har aldrig hört någon säga att brygga wasabi är starkt, men snart ska vi få reda på det. Missa knappen, nu kör vi. Sådär, wasabin är nu klar. Och nu ska vi lukta på den först. Oh shit. Wow, och den luktar inte fräscht. Och den luktar farligt alltså. Jag tänker inte ta mycket ut, men det spelar ingen roll, kan hälla i allting här. Vad fan tog allt vatten med? Är du här? Ja, det är du. Nu kör vi och så får vi se om det här är så starkt som de säger. Åh, fy fan vad vill du? Nej, det dricker vi inte mer utav. Det var inte starkt i alla fall. Nu fick vi reda på det. Fy fan vad äckligt! Fan, wasabi är ju godare när man äter det vanligt. Nej, det där var verkligen inte gott. Det var skitäckligt. Så nu tar vi och fixar allting. Sen kör vi makrillen. Sådär! Allting förberett inför den sista ronden. Nästan i alla fall. Nu är allting förberett. Till att fylla. Jag vet inte ens om jag tycker det här luktar gott ens. Det märker vi. Det ser ju då för jävla äckligt ut.
Alltså det luktar ju gott. Det luktar mycket godare än vad det smakar i alla fall. Det är en sak som är klar. Så vi öser i det här. Ja men gud. Hur fan ska jag få i den där? Men släpp. Gud. Nej, nu tycker jag vi inte väntar längre. Nu trycker vi på den. Sådär ja. Då ska vi bara vänta. Som jag har gjort hela tiden. Sådär. Nu är makrillen typ nere. Ska vi se hur det ser ut här. Ja, det där var inte fräscht. Det ser ut som någonting har dött där inne. Det öppnar vi aldrig igen. Det luktar fisksoppa. Konstigt va? Bon appetit eller någonting i den stilen. Åh jäklar vad mycket fett. Det är som två lager i. Ni kommer ändå inte se det, så det är ingen idé att jag visar faktiskt, men vi kan kolla. Nej, jag tror inte ni ser. Oavsett, skitsamma, nu kör vi. Nej, åh fy! Nej, det var inte gott heller. Jag gillar godiset. Det var topp 10 på godiset. Det var en grej utav 6 grejer som var god och det var godiset. Enbart godiset för det var socker i det. Det andra var inte gott. Makrillen var definitivt det värsta tror jag. Det var till för den här videon, så gillar du klippet, ge den en tumme upp. Och så får ni ha det otroligt bra tills nästa video helt enkelt. Och som alltid, peace out! Nu då! Jo. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never